Och Henrik, det fria kulturlivet är viktigt. När det gäller andra aktiviteter som har legat på is så är jag också den första att beklaga. Men jag tror att genom den här eventuella hjälpen eller hjälpen som vi nu får för de kulturella näringarna och det bidraget så tror jag att det finns mer kraft på förvaltningen att fortsätta att utveckla filmfestivalen till exempel. Som lite grann var tänkt i år att bli något av en kulturdag i natt också. Jag tror att det är mycket så vi måste göra att försöka tänka nytt och försöka tänka långsiktigt. En del aktiviteter kanske var tomteblås men många behöver därför bli julgranslingor istället. Och det genmäler Henrik. Tack ordförande. Jag har gett uttryck för att Inge Gustafsson inte har de bästa av intentioner. Men jag tror att vår plan här är bättre än den sammanslagning vi framförallt såg på filmfestivalen och kulturdagnatt. I alla fall jag och många som jag har pratat med upplever att kulturdagnatt och det evenemang som det faktiskt var numera var helt försvunnet och uppsuget av en filmfestival som redan tidigare har varit ett mycket bra arrangemang. Inge Gustafsson. Ja, av detta ska vi lära något, men jag tror också att vi tillsammans kan fortsätta utveckla så att Jönköping blir en attraktiv kulturstad.